Hejsan, hejsan. Idag var det första dagen i skolan och det gick faktiskt väldigt, väldigt bra. Vi var på Stenungsskolan, alltså den skolan vi är på. Som vi är på onsdagar när vi har så här hemkunskap eller NO. Så här första man har så här, vissa grupper och det är vissa grupper. Det är typ matte, språk och så, och jag tycker. Men det gick jättebra och sånt där. Det var en som skickade in det här. Och den som skickade in det sa att jag inte tror att den har sett det någon gång så här på YouTube innan, så då hade jag tänkt göra den här. Den här taggen heter The Throwback Tag. Okej, för jag kollar på Google översätt nu. Och den översätter direkt till den återgång. Jag tror typ den har kollat tillbaka tiden eller någonting. Okej, fråga ett. Vilket år är du född? Jo, jag är född 2001. Fråga två. Har du någon bild på dig själv när du var yngre? Ifall du har det, kan du visa dem? Vi har massa på pappas dator, men jag kan inte riktigt gå dit nu och bara, för jag lånar några bilder. Men jag har några på min dator. Alltså, de har ni redan sett, så egentligen inte det är något så här speciellt. Alltså, jag hittar inte så supermånga, men alltså, det var typ några för några år sedan, liksom. Men alltså, i mitt förra hus, då hade jag så på min dörr, så hade jag massa bilder, men jag slängde dem. Men alltså, vi har ju liksom så på datorn och sånt. Jag kan lova er att någon dag, jag vet inte när det kommer bli av, men jag ska försöka få fram några bilder på när jag var bebis och sånt här. Jag har faktiskt en i min plånbok. Alltså, jag älskar den här kollaren, den är så läcker. Den är från iBoom.dk. Det är min bild med mig och Ida. Nu ska ni få se mig när jag var liten bebis. Där är jag. Okej, Ida är här, men jag vet inte om jag får visa. Men det är jag, mitt hår flyger hur som helst. Alla har vi varit små. Fråga tre. Vilken tv-program växte du upp och kollade på? Alltså, något som jag kollade på under uppväxten. Det borde ju vara Bolibompa. Inte det typ det självklart, såhär. Bolibompa, för Bolibompa. Det här är ju massa program, såhär, tramsiga, typ såhär, Charlie och Lola. När jag var liten, då var det såhär, varje gång klockan 6 på kvällen, när jag och Ida skulle kolla på Bolibompa, då såhär, kom pappa där, bara, vill du ha belling? Belling då. Vill du ha saft? Och jag bara, välling, välling! Och Ida bara, saft! Gick han ju, fixade det. Varje gång han kom då såhär, kom med kocken! Och då såhär, när vi skulle få det, då brukar jag alltid såhär, jag fick alltid saften och Ida fick alltid vällingen. Här får du saft! Och jag bara, nej! Yeah. Och han bara, belling! Jag bara, ja! Så var våran Bolibompa-tid. När du var liten, vad ville du bli då när du blev stor? Och ville du det fortfarande? Jag ville bli alla möjliga grejer. Jag ville vara prinsessa, riddare. Alltså typ såhär, för jag kunde kolla ett tag jättemycket barda liksom varje dag efter skolan. Barda time liksom. Det jag ville bli. Veterinär, doktor, barnläkare. Och sen så vill jag nu för stunden typ vara så. Men hålla på med det jag gör, alltså mode och så. Var lite såhär modell vill jag fortsätta med. Var såhär makeup-artist och sånt liksom. Visa en video på dig själv när du var yngre. Ja, men som sagt, det får jag göra när jag har framme bilderna helt enkelt. Vilka var dina favoritleksaker du leka med? Det var Barbie. Jag och Ida skulle alltid leka Barbie. Och i det huset vi bodde i då, då hade jag en såhär jättestor skrubb i mitt rum. Och det var ju typ värsta dockvärlden. Ja, men det var saker överallt. Det var ett stort land av Barbies. Vi lekte det hela tiden. Ja, men verkligen hela tiden. Och det slutade alltid med att någon sa någonting genom sin docka. Så blev den andra dockan sur. Och sen blev det catfight! Och sen stack vi. Och sen kom vi tillbaka igen och började leka. Vi brukade ta med stockarna till simhallen. Och simma med dem och fortsätta leka. Och så blir det någon docka sa någonting till den andra dockan. Så de blir sura. Catfight! Sen stack vi. Och sen kom vi tillbaka igen. Vad är den mest pinsamma saken du kan komma ihåg att du gjorde när du var liten? Jag kan inte komma på något särskilt. Nej, jag kan inte riktigt komma på någonting just nu. Läs någonting som du skrev när du var, när du gick i kindergarten, när man gick i förskola. Då får vi gå ner till källaren. Vill ni hänga med? Ja, det vill vi. Vi ska gå ner till källaren, för jag har en hel låda där för en massa, ja, inte alla mina så här skolgrejer, men en del. Och vi ska försöka läsa det. Alltså, man kan komma ner till en enorm källare i huset. Och liksom källaren är liksom över hela huset. Så det är skitnice. Så nu ska vi leta upp den lådan. Och dra ner där. Och här har vi lådan. Men här har vi en bok i alla fall. Det var en dagbok vi hade ett tag. När vi gick typ i tvåan eller någonting. Okej, nu var det fruktansvärt mörkt. Första skoldagen i tvåan. Och rättar vi tvåan då, men whatever. Idag fick hela klassen en dagbok. Dagbok var ju också särskrivet var.
Det var roligt att träffa mina kompisar. Vi har fått en ny fröken. Hon heter Kristina. Hon är jättesnäll som fröken. Fredagen den 21 augusti. Idag fick vi våra matteböcker. Idag fick jag en ny kompis som heter Sofia. Vi har jobbat med mate och vi har gjort ritböcker. Under helgen lekte jag med Emil och Ida med David. Han bor granne med oss. OS står. Ida är min syster. Hon ska rida idag. Imorgon ska vi ha slöjd. Och jag ska rida i morgon. Morgor. Jag har bytt ridgrupp för att jag börja mitt i terminen. Och i morgon ska min gamla ridgrupp galopera. Jag ska ringa Maltea någon dag. Ja, det är väl lite från tvåan. Tre sånger du älskar att lyssna på som barn. Jo, men jag för några år sedan, så jag kanske var typ 6-7. Nej, vad heter hon? Det är något då i alla fall. Då gillar jag Linda Bengtzing. Jag gillar Amy Diamond så mycket när jag var liten. Liksom. Jag kollar igen typ hela YouTube och filmer om Amy Diamond. Fråga 10. Någon rolig sak du klädde upp dig för på Halloween när du var yngre. När jag var yngre så firade jag inte Halloween. Alltså vi firade inte Halloween alls. Men det var typ så att jag har gått lite så för skojs skull 2 år i rad nu med kompisar liksom. Så jag har inte riktigt klätt ut mig till någonting. Fråga 11. Berätta en rolig historia om någonting du kommer ihåg hände när du var yngre. Det kanske inte är någon historia. Men det är typ så att där vi bodde så här var huset. Sen kunde man gå lite så här stig upp till lite så här garage där pappa jobbade och sånt. Och här var typ så här skog också bakom huset så här överallt. Och då när man skulle gå upp dit, när vi var där med pappa på mörkt, när det var mörkt ute och så, sen när vi skulle gå tillbaka, då rusade man för att det var redan någon var där bakom. Och liksom, sen var det, när vi var i källan där, det var typ mörkt och läskigt, så var det typ något litet rum, typ någon liten, någon springa man kunde gå in i typ så här ganska. Ja, och där var jag också jätterädd att gå in i liksom. Och varje gång man var i trappan, alltså varje gång man var där nere i källaren skulle upp, då rusade man allt man kunde. Vi hade en toa där som var på övervåningen och där var typ som ett fönster. Och jag ville alltid ha det övertäckt för jag hade sett på Sagan om ringen. Och jag var livrädd för Gollum. Och jag trodde alltid han satt där ute när jag var på dass. Jo, men eftersom jag kollade mycket på Barda, alltså det gjorde jag ju jättemycket där. Då så lekte vi alltid Barda i skogarna där och ja, det var så spännande. Sen så har jag haft jättekonstiga drömmar, det var typ jättestora ängar. Och då, ja, men då typ, drömde jag alltid om ängarna där och att typ kom, ja, att typ pingviner jagade mig. Eller att typ kom, ja, 12. Är det någon speciell sak du har sparat sedan du var barn? Dockor. Jag har sparat alla dockorna. Alltså de mesta, de som är fina och de jag verkligen gillade. För jag kommer inte använda det eller någonting. Men alltså, det är väl typ för man får en barn så kommer den kunna använda det eller någonting. Fint. Jo! Den här kompisen har jag sparat. Det är en stor, enorm gris. Den här fick jag när jag var liten. Och ja, den är väldigt fint bevarad. För att, ja men jag fick den här. Ja, det var ju en bjässe för mig när jag var liten. Jag var ju typ lika stor som den här. Så att liksom, jag älskar grisar. Och jag hade allting. Alltså hela rummet fullt med grisar. Överallt. Jag har packat ner dem. Jag har kvar de grisarna. Och då blev jag liksom överlycklig. För jag hade bara så här små grisar liksom. Men nu hade jag liksom. Sen hade jag liksom en bjässig gris. Som var lika stor som en. Liksom bara yes. En stor gris. Det är min bästis liksom. Så den är också spark. Jag kan inte riktigt komma på något så här mer. Men det är typ sådana grejer. Fråga 13. Är något konstigt du brukar göra som barn? Alltså jag har ganska dåligt minne med min barn. Jo, en konstig grej som vi alltid lekte. Alltså det var någonting som jag, Ida och Emil ibland skulle alltid leka. Det var typ, det var som en lite så här utanför huset. Det var typ som en lite så här stengrej. Lite så här stengrejsmojs. Eller typ så här berg eller någonting. Och där var en massa träd. Det var ett fallet träd. Och där kan man typ hänga massa sånt där. Och där och jag och Ida då, vi lekte alltid apor där. Så vi klättrade och bara, oh, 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 oh. Vi tyckte det var skitkul, men alltså, det såg ju för hemskt ut alltså, när vi höll på så bara, så jag sprang runt där och skrek utanför huset. Så det är väl något konstigt vi gjorde. Från 14.
Vad är den läskigaste saken du kommer ihåg som hände när du var yngre? Ja, det är någonting man kan komma ihåg. Alltså man behöver inte typ ta det läskigaste för man kan inte komma ihåg det. Ja, men det var ju där springa framför det där huset alltså från verkstaden. Alltså det var ju så läskigt alltså. Och springa de där trapporna och alla de där drömmarna jag hade. Jo, jag kommer på. Det var, vi bodde granne med en som hade en chefer typ. Och då så vi skulle gå till kyrkan. Då gick vi där. För huset var här. Och vi hade gått igenom typ en skog. Så var det typ en väg så. Så vi gick på vägen där. Så skulle fortsätta så. Hunden var ute och den började jaga oss. Och den var läskig. Fråga 15 som är sista. Hur är världen nu? Till skillnad från hur den var när du var yngre. Just nu, alltså nutiden. Så spelar man, alltså det är datorer och internet och allt sånt som är i centrum. Och ja, allt sånt liksom. Men där var det liksom, vi hade en dator som vi kunde dela på. Då var det liksom så här, ja men man hade liksom sina vanliga kläder liksom. Inget så här noga liksom. När jag är på Sten, då ser jag folk där som går till, alltså bara en liten spetsgrej liksom. Och liksom, jag skulle inte gå till det. Liksom, det tycker jag är så konstigt. Alltså, det är det. Alltså, det är lite konstigt. Det känns typ att man ska visa upp allting nu. Där liksom gick man där med en tjocktröja och ett par byxor. Liksom. Men det var den här taggen. Och jag hoppas att ni är nöjda. Och frågan ligger i beskrivningen. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!